Ja, nu har jag gjort ordning lite spännbitar som trycker ihop virket så. Så det blir jämnt och snyggt. Och sen så ställer jag in några knäktar. Så jag vet att, för det är som lite bråttat när man ska till att limma då. Det brukar kallas limfrosa, men det, man ska ta det lugnt. Och så brukar jag provspänna och titta. Hur ser limfogen ut? Det ser bra ut det här. Så nu är det dags att börja lossa det här och limma på. Och sen dra ihop. Sen om en halvtimme drygt har vi en fin limfog. Ja, nu har jag tagit och ska till och limma. Och då tar jag ett vanligt lim, men jag har plussat på lite, det är ett fuktbeständigt lim. Och det är för att den här strappen ska vara i en sommarstuga så det kan bli lite fuktigt och sådär. Det är bara säkerhetsgrej. Och så är det så här, när jag hade på lim på de här, då börjar jag i bråttom som tusan. Men då har jag gjort det lite special. Jag vet inte vad de tycker om dem så gör de här. Men jag hade i lite vatten, kanske 10-12% vatten. Och det innebär ett längre torktid. Men då är det inte så bråttom till stället. Så prova, det går hur bra som helst. Då kör vi igång. Ja, då är det bara att dra. Då ska man dra så man är blå. Då är det bra. Då är det... Och nästa knäktar, då tar man ju varannan upp och varannan nere. Och sätter dem på där man tycker lämpligt. Ja! Och så går man och tittar. Finns det någon glipa någonstans? Är det någon glipa? Då tar vi en extra knäckt, men jag har haft tur i vanlig ordning. Det ser ut att ha blivit tätt. Och så givetvis, för tusan, glöm inte att ta bort de här. För annars sitter de snart fast. Ja, nu är det bara att vänta ungefär. Halvtimme bör man då vänta. Det är klart man kan vänta lite längre och det blir ju inte sämre. Så det är, sen efter en halvtimme, 45 minuter, tar man bort knäktarna och sen är det ju bara att köra dubbelplana då, om man vill det, eller rikta en gång. Men innan man gör det så ska man komma ihåg att ta bort limmet. Och då brukar jag göra så att man ska inte skrapa limmet medan det är blött, tycker jag. För då drar man ut limmet. Ta när det är att torka, dra av det, beskrapa eller något sånt där. För annars fastnar det här limmet i maskinen och det går trångt. Och så måste man rengöra oftigare. Ja.